Ja, Christer Pettersson är här. Jag ber att få lämna ordet till panelen. Ja. Jag tänkte börja med att tacka dagens huvudperson, då Christer Pettersson, för att du har haft vänligheten att ställa upp. Förhoppningsvis så kommer det att ge oss en unik möjlighet att under så sansade förhållanden som en så här allvarlig sak medier, att försöka utreda vad som egentligen hände sent på kvällen den 28 februari 1986, då Sveriges dåvarande statsminister Olof Palme sköts till döds i korsningen Sveavägen Tunnelgatan i centrala Stockholm. Det här är ju en ganska stor sak och medieintresset har inte gjort det mindre. Men vi ska försöka begränsa oss så mycket som det är möjligt. Och vi kommer att röra oss i ett intervall mellan två versioner av vad som har hänt. Å ena sidan din version där du hävdar att du är oskyldig. Du har inte skjutit Olof Palme. Däremot har du själv berättat att du under den här kvällen, tidigare under den här kvällen, befann dig i närheten av brottsplatsen. Sen har vi åklagarens version som säger att det är du som har skjutit Olof Palme. Och till stöd för den så redovisar han vittnesbevisning. Dels Lisbeth Palme som säger att hon har sett dig göra det. Och dels ett halvdussin vittnen som säger att de har sett dig med varierande grad av säkerhet i brottsplatsens närhet vid tiden för brottet. Däremot finns det ingen teknisk bevisning. Och det finns också vittnen, det är värt att undersöka, vittnen från platsen som säger sig att de inte känner igen dig. Det är det intervallet som vi ska koncentrera oss på. Och jag tänkte börja med att lämna ordet till Britt-Marie Mattsson som sitter här. Ja, det är en sak som man genast tänker på, Christer Pettersson. Och det är det att, blir du förvånad när du blir misstänkt? Överraskar det dig? Kunde du förstå att du blev misstänkt? Ja, misstänkt, alltså jag blev ju förhörd i olika omgångar. Då så sa jag till polisen att jag har förståelse för att jag blev hörd i egenskap av känd våldsbrottsling. Men du hade ju trots allt, ja. Ja. Du hade befunnit dig i området kring mordplatsen tidigare. Det är klart jag har förståelse för att jag blev misstänkt med dessa jävla satans vittnen. Det är klart att jag har det. Så är det ju här i världen. Fanns det någonting du hade gjort under den kvällen om man bortser från mordet på Olof Palme som du kände att polisen kanske skulle vara intresserad av? Om man bortser från mordet på Olof Palme? Man bortser från mordet? Att någonting jag hade gjort om man bortser från mordet på Olof Palme? Nej, jag menar att hade du gjort någonting under kvällen före mordet som gjorde att du skulle kunna tänka dig att polisen skulle intressera sig för dig? Nej. Varför säger du satans jävla vittnen? Det är ju mitt omdöme. Jo, men är du inte klar över att de gör så gott de kan? De har väl inget ont emot dig? Är det något vittne som... Nu ska vi inte gå in... Det där, glöm det. Lägg ner. Nej, men... Lägg av. Jag anser att det är satans jävla vittnen i och med att det är falska vittnen. Du menar att de medvetet bjuder det? Ja. Mm. Det är klart de gör. Men Christer, du får vara klar över också att vi tycker det kanske är lite besynnerligt. Du lämnar ett alibi, va? Du har ju sagt att du har alibi för den här kvällen. Det är bara min åsikt om vittnena. Ursäkta att jag... Ja, men vi lämnar det, vi ska återkomma. Men du säger att du har alibi för den här kvällen. Säger jag? Ja, du har ju talat om... Säger jag? Ja, men vänta, Christer, ska du höra. Du minns ju kanske att du berättade... Men säger du vad jag har gjort under kvällen? Ja, vänta, ska du höra vad... Svea Hovret säger att jag saknar alibi. Men vänta, ska du få höra. När du lämnade spelklubben, säger du Oxen, så lämnade du spelklubben vid halv elva tiden på kvällen. Och så säger du att du tog pendeltåget till Rotebro 22.45 eller 23.15. Och du säger att du somnade och vaknade först i Märsta. Sen tog du vändande tåg till Rotebro och kom hem strax före 24-tiden. Och du säger att en kamrat kunde bekräfta din hemkomst. Och du säger att det var ett flertal personer som bekräftat. Du lämnade spelklubben först klockan 10:30 på kvällen. Men ingen har ju bekräftat det. Ditt alibi är 100% spräckt. Varför ljög du om detta? Du snackar inte skit. Vilka två jävla vittnen, Almot och Kjell och Enar Holm, som har sett mig respektive i Märsta och i Rotebro, de är helt avskrivna. Jo, va? Men det är inte de det. Ögen, va? Nej, men Christer, frågan är... Vi går Vänta, kan jag få ställa... Vad fan är det, någon polis eller vad är det med? Nej, vänta, Christer. Det här är kört. Christer, vänta. Det är kört,
Christer, vänta. Jag, det är kört. Låt mig tala om för dig följande. Jag tycker det helt... Sluta med den där jävla, liksom provocerande tonen mot mig, vet du. Kom inte med en sån jävla provocerande och aggressiv ton mot mig, vet du. Christer, jag tycker det helt riktigt att... Passar det jävligt noga. Jag tycker att det är helt riktigt att du frikändes av förberedningen. Jag tycker det är helt riktigt... Jag fattar riktigt inte vad fan är han här för? Att du frikändes. Christer, det är helt riktigt. Du alltså, du säger till mig, varför ljuger du? Nej, jag sa... Det sa du väl alldeles nyss? Jag frågar varför du lämnat... Du säger att de kan bekräfta dina uppgifter, de här personerna. Det har du sagt ju. Jag har sagt att du utgår från det, ja. Men det gjorde de ju inte. Nej, och vad i helvete ska jag göra? Och då frågar jag dig bara lugnt och sansat. Varför jag ljög? Så sa du alldeles nyss. Så sa du alldeles nyss. Varför kan inte de här personerna bekräfta det här? Ska jag svara för andra? Nej, har du någon... Vänta nu, jag har uttryckt en förhoppning här inledningsvis att vi under... Ska jag svara för andra? Nej, men Christer, vänta. Jag och Leif också, nu, jag har uttryckt en förhoppning om att vi under så sansade förhållanden som saker medier ska kunna prata om detta. Ja. Och säger han aggressivt ton, varför ljuger du? Nej, nu får du vara tyst. Får det jag precis som jag vill? Jo, men Christer, och jag menar att den ambitionen har vi. Och om jag ska, jävla vi. Om jag har den ambitionen åtminstone. Och jag tror att vi bryter där en naturlig... Jag skulle vilja formulera om frågan. Du vill formulera om hans fråga? Nej, jag skulle vilja... Det dröjer ju nästan 3 år innan polisen kontaktar dig. Och då vill de först höra dig upplysningsvis. 3 år är ju en väldigt lång tid. Det var inte det det gällde, utan han säger till mig, varför ljuger du? Jo, jag kan tänka mig mycket mindre. Jag kan tänka mig mycket mindre förklaring. Du sett att hovrätten har ju skrivit på det sättet, Christer tingsrätten. Det är ju inte min bedömning. Va? Du säger, varför ljuger du? Det är du som ställer frågan, för fan. Ja, men Christer, du vet ju att både tingsrätt och hovrätt har ju skrivit att de inte tror på ditt alibi. Det är det jag säger. Jag begär ju ingenting. Du ställer frågan, varför ljuger du? Ja, men lyssna. Så följ dina kan ord. Kan du lyssna ett litet ögonblick? Så följ dina ord. Ja, men kan du lyssna ett stå ögonblick för det med? Då, för fan. Alltså. Vad jag vill säga till dig, att jag tycker att både tingsrättens minoritet och hovrätten helt riktigt har frikänt dig. Bevisningen håller inte mot dig. Och vi är inte här, förstår du, för att påstå att du har gjort något. Vad vi gör, det är att ställa vissa frågor till dig som vi vill ha utreda. Som vi du ställde en fråga till som löd, varför ljuger du? Tingsrätt och hovrätt har ansett att du lämnar... Gjorde han det eller inte? Ställde han den frågan eller inte? Ordföranden har föreslagit sig att gå vidare. Det är väl bra, Christer? Ställde han den frågan eller inte? Jag tror vi går vidare. Och den frågan innehåller ett påstående som inte jag kan värja mig mot. Nej, det förstår jag. Det är kanske olämpligt uttryckt. Det naturliga skälet till att man efter 3 år uppgifter går hit och dit, det är väl helt naturligt att man inte minns. Jag menar, 3 år är ändå ganska lång tid. Claes Borgström, du hade också en fråga här. Jo, jag skulle vilja byta ämne lite, bland annat för att du blir så oerhört upprörd, vilket är inte så svårt att förstå. Men vad jag undrar är, du har förnekat att du har gjort det här. Du var frikänd, det är flera år sedan du blev frikänd i hovrätten. Och jag undrar, hur kommer sig, Christer, att du själv då medverkar i det här programmet och i andra sammanhang på ett sätt så att du hela tiden kopplas ihop med det här? Men du är ju frikänd. Varför lämnar du inte det där bakom dig och säger att jag vill inte ha något snack om det där mera? Varför är du själv det? Ja, men nu frågar jag dig. Du är ju den som har varit misstänkt, åtalad och dömd i första instans och sen frikänd. Jag ska tala om för dig varför jag är med. Ja. Därför att jag är synlig i helvete snäll och till mötesgående. Jag menar, räknar du med att den här du kommer ju få den här typen av frågor? Det måste du väl ha insett från början. Den här typen av frågor, varför ljuger du? Jaha. Men om alibi-frågor och vad du gjorde och så vidare. Det är väl, räknar du med att det här ska leda till att din oskuld kommer fram tydligare än vad den har gjort i hovrättsdomen? Nej, inte efter den här inledningen. Men återigen, varför lämnar du inte allt det här bakom dig? Om du är oskyldig. Men sluta det. Christer, ska vi prata en stund? Fy fan alltså. Jag hörde, du hörde honom på tonen alltså. Va?
De utgår från att jag är skyldig. Jag är så rädd på det. Det är om de hade haft en vänlig ton, om det kanske, om de kunde ha utgått ifrån något eller något, balanserat, något i mitten alltså. Men det här är en direkt utgångspunkt från att jag är skyldig. Jag blir så rädd.